Nu ska jag äntligen bli fredagsfin. Och det ska jag bli på bästa vis med hjälp av det här förtjusande håret som blir över när jag friserar de underbara kattgästerna här på pensionatet. Och idag ska jag göra mig själv till en supermodell. Det här är Cindy Crawford och hon är som en topmodel liksom. Och det kan man se här eftersom hon har en liten prick här över läppen, en mouche. Och det ska jag göra till mig själv. Då tar jag liksom bara lite sån här dubbelhäftande tejp och klipper av. Och då, eftersom att pricken är rund, så har jag gjort tejpen till en rundning. Så placerar jag den här över läppen helt enkelt. Så. Och så tar jag en liten bit hår som jag tycker passar i färg. Kanske att den ska vara lite mörk så här så att den sticker ut och blir markerad. Så någonting. Mm-hmm. Top model.